Okej, vi ska titta lite på hur man kan måla dit färger och så på objektet direkt i Maya med hjälp av 3D Paint Tool. Markera objektet. För att det här ska fungera så måste det här ha schyssta UV-koordinater, heter det. Jag ska visa ett fönster här i Window, UV Texture Editor. Och här är UV-koordinaterna. Här ligger det punkter, UV-punkter, som är till exempel, håller ner och drar över här. Så ser jag att det blir punkter valda på objektet också. Så de här olika punkterna markerar motsvarar olika punkter på objektet. Men de här ligger just nu huller om buller. Ingen ordning alls på dem. Så att jag kommer att hålla ner höger, gå till objektläget, markera objektet och gå in i Polygons menyn. Create UVs, skapa nya UV-koordinater med hjälp av den här Automatic Mapping. Tjuff. Och då delade de här UV-koordinaterna upp sig på det här sättet vi ser i fönstret. Och det ser bättre ut. Jag håller ner höger, går in i objektläget, klickar på objektet. Så det här fönstret hade jag inte behövt ha öppet. Jag ville bara visa vad som hände lite snabbt. För att använda 3D Paint Tool och måla dit färger så måste jag också ha ett material på objektet. Jag håller ner höger mus, går ner till Assign New Material och jag väljer en blind. Och går in till höger här i själva blindmaterialet. Color, det är det jag ska måla. Så jag klickar på den här schackrutan. Och lägger på, precis som jag skulle ha gjort om jag lade på en bild, en textur. Klickar på File. Men jag lägger inte på, hämtar inte någon bild. Utan nu markerar objektet. Gå nu till 3D Paint Texture. Den ligger under rendering-menyn här. Texturing, 3D Paint Tool, Options. Och då kan jag måla radius högst upp, storleken på min pensel. Och här nere har jag color. Om jag målar nu så målar jag vitt. Och nu är en inställning påslagen långt nere här under stroke. Har jag reflection påslaget. Så om jag målar nu så blir det likadant på båda sidorna. Och här uppe har jag alltså under color har jag vit färg. Så här kan jag välja vilka färger jag vill måla med. Jag ångrar tillbaka det där. En annan sak innan vi börjar måla också. Assign Edit Textures. Här under File Texture. Vi ska ju måla color. Det är det vi ska måla. Och Assign Edit Textures klickar jag på. Här kan jag välja storleken på den bilden som kommer skapas. Ju högre size, desto bättre resolution, alltså bättre kvalitet kan man säga att vi kan måla. Och här ska vi ändra Maya If, ska vi inte ha. Vi tar till exempel JPEG eller PNG. Vi tar JPEG. Jag låter det vara på 512x512. Och Assign Edit Textures. Så. Här har vi också under Flood har vi en färg. Flood betyder om vi klickar på Flood Paint så kommer hela objektet färgas in av den färgen. Kan köra på den, Flood Paint. Så. Och sen väljer jag färg här då. Jag kör tar någon röd, illröd färg. Målar. Om man håller ner B och drar med vänster mus kan man minska penselstorleken på det sättet också. Ja, ni hajar. Och det är här, ju högre upplösning jag på bilden jag skapar, desto noggrannare kan jag måla kring polygoner. Så om jag går in i materialet på höger sida här, så har jag nu, ser jag min bild här. Och den kommer också dyka upp här så fort jag sparar den här filen. Save scene gör jag. Ska vi se. Continue. Då dök bilden upp här. Och den döpte sig på det här sättet.